Tjena, it's Sweeper här, tillbaka med en liten video och idag så kör vi en Chilmans-kommentar nummer 74. Med lite Titanfall gameplay i bakgrunden, jag går 15-3, 36-0. Och så det är en flawless då, men jag dör tyvärr i slutet där när vi väl har vunnit matchen. Så dör jag när man väl ska skjuta ner det här skeppet då. Så jag vet inte om det riktigt är en flawless heller. Jag har haft den här grejen tidigare, jag vet inte om man ska räkna det som en flawless eller hur man ska säga. Ni får jättegärna skriva vad ni tycker, men om man ska räkna det som en flawless eller ej, eller... Det är inte så som en flawless på matchen, men jag menar, hela matchen är ju inte dock flawless då, för att jag dog ju liksom när vi väl, jag dog typ i slutet, jag har dock klippt bort det i slutet för att det blir ganska långt. Jag dog ganska tidigt, så det tog väldigt lång tid, så jag klippt bort och klippt dit satsen istället bara för att det inte ska bli för långt och för tråkigt. Jag vill gärna ha lite fast pace, det är därför jag klipper en del i mina klipp ibland. Jag vill ha det så fast pace som möjligt för att jag tycker att ni ska tycka att det är liksom roligt att titta på gameplayen lite mer och så ni får lite mer så fast pace och så. Jag tycker det är allmänt mycket roligt också att titta på det när jag liksom, eller när jag tittar på videos tycker jag också det är väldigt mycket roligt att titta på fast pace liksom. Men i alla fall, det som hänt den veckan har ju varit en Chilmans-kommentär, det blir det tyvärr inte, eller tyvärr, det vet jag inte, men den blev inte i alla fall. Jag kan inte säga tyvärr heller, för jag la ut ändå två videos sen på onsdagen där. Jag la ut två Battlefield Hardline, så att jag fick lite gottgörelse där eftersom jag inte la ut Chilmans-kommentär. Men la ut en första intrycksvideo och en live-kommentär på det. Så ni får gärna kolla in de videos om ni inte har gjort det. Och finns länkar i description nedan som vanligt på Chilmans-kommentarierna. Och Chilmans-kommentarierna. Varför? Jag vet inte, jag typ slangar liksom orden typ på Chilmans-kommentarier. Jag kan säga det hur många gånger som helst och olika varje gång. Jag vet inte varför, men det blir så. Jag kanske låter lite förkyld också. Jag börjar bli lite så här småförkyld, så här sommarförkyld. Lite så, tyvärr. Men det är inget som ska påverka, utan jag är inte så förkyld än faktiskt. Jag hoppas verkligen inte bli förkyld, för det är så tråkigt att vara förkyld. Man blir helt seg i huvudet tycker jag om man var förkyld. Så jag vill nästan inte bli det. Men i alla fall, sen var det ju en livecom tror jag. Eller hur var det med det där? Var det en livecom eller var det... Nu kommer inte jag ihåg vad jag la ut den på torsdagen där. Bara för det. Men det kommer jag säkert på efteråt. Men i alla fall, så jag tror det var en livekommentär eller om det var någon kommentar. Just det, var en sommarkommentar, så enkelt var det. En liten sommarkommentar, jag snackar lite om midsommar och lite vad som händer på kanalen i sommar och så. Och det rullar ju på som vanligt då. Ni kan inte kolla in den videon i så fall om ni inte har gjort det. Bara att videorna kanske inte kommer ut samma tid, utan med samma dag blir det. Alltså måndag, onsdag, torsdag, fredag lägger jag ut videos. Sen kan det komma lite bonusvideos och här och där liksom, eftersom det är sommar och man spelar mycket mer, jag spelar in mycket mer liksom. Så kommer försöka slänga ut någon Titanfall livecom troligtvis om ett tag också. Jag har väldigt mycket idéer just nu. Men det vi kan ta det som hände denna veckan då kommer ju vara idag Chilmans commentary. På onsdag kommer det vara en E3-video. Jag kommer snacka lite om vilka spel jag ser mest fram emot som kommer på E3. Det är ganska många spel faktiskt, men kommer ta upp dem då. Så, och lite så med de spel som kommer. Och lite så då. Så hoppas det kommer bli riktigt intressant för er att titta på. Need for Speed Rival Reviewen ska göra. Den får vi se när den kommer. Just nu har jag mer känsla av att jag liksom vill köra något annat än att köra den reviewen. Vi får se. Är det så att ni väldigt gärna vill ha den, så kan jag göra den lite tidigare. Men ni får gärna skriva nedanför eller skriva till mig på Twitter eller någonting om ni vill ha Need for Speed Rival videon eller hur ni vill ha det. Och häng gärna på Twitter och var lite aktiv där, så kommer ni kunna få lite mer, bestämma kanske lite mer vad jag kan lägga ut. För ibland skriver jag kanske så här, ja, vilket vill ni ha? Och då kanske någon som svarar såklart. Men sen ibland så är det inte så många som svarar. Och det är kanske lite tråkigt då, för då missar ni kanske chansen att få något spel ni vill att jag ska spela liksom. Så följ med på Facebook och Twitter och var lite aktiv där liksom, och skriv med mig och tweeta gärna tweets och sådana. Det är skitkul om ni gör det. Det är samma på YouTube, det är skitkul om ni skulle likea videon, kommentera och verkligen så här vara aktiva som fan liksom, och verkligen skriva lite vad ni vill ha och svara på mina frågor lite så här. Det blir lite roligt också för mig och allting sånt där. Jag hoppas i alla fall, ja, alla nya också som har kommit in. Det har kommit in väldigt många nya. Jag växer ungefär till 4 subscribers om dagen, vilket är helt sjukt. Jag hoppas i alla fall ni nya som kommer in att ni tycker om min content. Och ja, jag hoppas ni i alla fall njuter av det ni ser. Och jag är en sån här YouTuber då som kör lite mer valfritt vad jag känner för. Jag är inte så här speciellt fast i ett spel så, utan jag kör ganska valfritt vad jag tänker och vad jag liksom vill spela och lite så. Jag lägger ut lite vad jag känner för och lite vad jag kan tycka jag tror är kul liksom för er och så, och se på liksom. Så ja, så välkomna alla nya subscribers som kommit in. Vi är snart uppe på 1400 subscribers, vilket är sjukt jävla nice. Jag tycker det är skitkul att ni fortfarande liksom så här, att ni växer som satan. Att ni är skitkul att ni fortfarande stöttar mig en del liksom på, kanske ibland när jag lägger ut något lite äldre spel och ändå tycker om det jag gör liksom. Jag tycker det är skitkul och jag tackar er för all support.
Hade inte ni funnits hade jag inte stått här idag med nästan 1400 subscribers, vilket är sjukt nice liksom. Och ja, jag vill bara tacka er för det liksom. Och med i alla fall, det som hände den här veckan mer då, det var ju E3-videon då. Och sen blir det nog någon live-kommentär på någonting. Kanske på något Grid kanske. Jag har köpt Grid 2 och Dirt 3. Så Grid 2 kanske jag kommer ut en liten live-kom på det, visar lite. Sen kanske jag kommer ut någon live-kom på Titanfall och någonting sånt där. Vi får se lite vad som kommer ut den här veckan. E3-videon och Shimonskommentär och Minecraft kommer i alla fall komma ut då. Så att det kan ni se fram emot i alla fall än så länge då. Sen får vi se vad det blir här nästa, kommer jag att skriva på Twitter eller Facebook så att ni kan veta det. Steam Summer Sale igång. Jag hoppas ni köper några nice spel. Ni får gärna skriva vad ni har köpt om ni inte... ja, om ni liksom vill dela med er vad ni har köpt i spel. Jag har i alla fall köpt Grid 2 och Dirt 3. Jag ska köpa Battlefield 4 Premium. Jag spelade faktiskt Wolfenstein och jag tänkte inte det var så kul. Alltså jag testade hos en polare. Jag tyckte inte det var så här wow-känsla utan... då lägger jag hellre det på något annat och då la jag det på Dirt 3 och Grid 2 liksom. Jag ska försöka spara till en ratt nämligen framöver så det kommer bli sjukt när jag spelar ett rallyspel då. Så Wolfenstein kommer jag nog vänta med. Det, får nog, det blir nog ingen Let's Play så på den utan det kommer bli... jag kommer köpa Battlefield 4, 4 Premium istället. I alla fall då. Så ni får inte glömma mig att följa på mina sociala medier också om ni inte gör det. I alla fall, det var väl egentligen allt jag hade att säga också. Musiken i bakgrunden, jag har en låt som är hel och en har jag klippt till lite nu här. Bara för att gameplay blir lite udda så. Eller det blir lite udda tid för att vara låtar i. Musiken jag använder är av Laszlo. Hans länk, eller hans soundcloud, finns länkar i description nedan. Han gör riktigt jävla bra mixar och all låtar överhuvudtaget. Det är väldigt nice. Så kolla in honom, han finns länkar i description nedan. Och det är då. Så hoppas jag i alla fall ni tyckte om den här videon. Ni får gärna, ja, ge den en like och prenumerera om ni är nya. Så syns vi i nästa video. Ha en riktigt trevlig dag. Och bara ha en allmänt nice sommar nu. Fortsättning här. Så får ni ha en riktigt trevlig dag. Ha det gött. Bye bye.